Ja, nu ska vi se då. Smacken, ja. Där var den, ja. Ja. Det är mörkt redan då. 5 kilometer kvar till Arken. Här får jag hänga den sista tuppen skjut. Hämta den med skoter sen. I mörkret. Och 2 stycken hänger ett par kilometer längre bort. Ja, just det. 0 kilometer kvar och mörkt. Härligt.